Ja, precis som Charlotte sa då så jobbar jag som kulturkoordinator. Jag har en examen historia i grunden och har jobbat både i förskola och skola och i museivärlden. Och så har jag jobbat som projektledare för massa olika barn- och ungdomsprojekt med inriktning på historia och kulturarv tidigare. Och nu då sedan 2021 så jobbar jag som kulturkoordinator i Värnamo kommun. Och det är en tvådelad tjänst. Jag jobbar 50% som kulturarvspedagog och 50% som koordinator för Värnamo filmhistoriska festival. Jag ska berätta lite grann om det senare, tänkte jag. Men fokus idag är ju samarbete. Så jag tänkte jag skulle berätta lite grann först om några andra sådana lyckade samarbeten som jag jobbat med tidigare. Och det här känner ni säkert igen, många utav er som är med och lyssnar idag. Det här när man jobbar på ett litet museum där man är ensam pedagog. Och det hamnade jag i den situationen 2013 där jag började jobba på Miliseum, som är ett militärhistoriskt museum som ligger i Skillingaryd i Småland. Och det öppnade 2013, så det här var ett helt nytt museum och jag anställdes då för att liksom starta upp en pedagogisk verksamhet som inte fanns innan då. Och jag insåg ganska så snabbt att om jag skulle kunna ha någonting annat än bara traditionella guidade visningar så måste jag hitta folk att samarbeta med. Jag måste hitta andra som jag kan samverka med. Och då började jag fundera lite grann på alltså, vad finns det i närområdet? Och precis tvärs över vägen kan man säga från det här museet så ligger en remida. Och det finns alltså två licensierade remidor i Sverige. En ligger i Södertälje och en ligger i Skillingaryd. Och remida är alltså ett kreativt återanvändningscenter som tar emot rest- och spillmaterial från massa olika företag, 80-85 olika företag kanske, från hela kommunen. Och så får förskolor och skolor använda det här i pedagogiskt syfte i sin verksamhet. Och tänkte, här måste vi kunna göra någonting tillsammans. För det här med militärhistoria är inte särskilt lätt när det gäller att presentera det för barn och unga. Hur gör man utan att glorifiera krig på något sätt? Hur gör man för att det inte bara ska handla om vapen? Och, alltså, ja, det är lite svårt. Och ett av Remidas syften är att skapa ett större intresse för teknik hos barn och unga. Så att jag rotade runt i samlingarna och kikade i våra magasin. Vad finns det som vi skulle kunna göra någonting kul av? Och då visade det sig att det fanns väldigt mycket bromateriel. Alltså modellbroar som då för detta värnpliktiga soldater hade övat på innan de skulle börja bygga riktiga stora broar. Miliseum har alltså ett statligt uppdrag att visa den indelta soldatens liv och ingenjörtruppernas historia. Så att man får liksom inte, det är ganska styrt vad det här museet ska visa. Men tänkte det här med broar, det är ju kul. Det kan säkert funka och man kan få in det i NO-ämnena så att det inte bara handlar om historia. Så att jag träffade då de som jobbar på Remida och vi skrev då ihop en lektion som vi kallar för Bygga broar. Och den gick egentligen ut på att dela klassen i två delar för det första, vilket underlättar väldigt när man är ensam pedagog. Det är inte så lätt att ta emot 30 elever på en gång. Men då gjorde vi så att halva gänget kom till mig på Miliseum och halva klassen kom till Remida. Och på Remida så fick man då prova på att konstruera och bygga egna broar av rest- och spillmaterial. Och på Miliseum så fick man då tillsammans med mig bygga en bromodell. Och vi såg resultat väldigt, väldigt snabbt. För de eleverna då som hade varit på Remida först och provat på att konstruera egna broar, de byggde ihop den här modellen ungefär 15-20 minuter snabbare. Och de som hade varit på Miliseum först och byggt ihop den här modellen konstruerade mycket mer stabila och hållbara broar än den första gruppen då. Så att lärarna jublade. Det här var ju liksom väldigt, väldigt tydligt att de lärde sig väldigt mycket på en gång liksom, och snabbt. Så att årskurs 6
fick konstruera broar och jobba med broar i varenda ämne under ett års tid. Så att de gjorde ritningar i matten, de byggde broar på tekniken, de bakade broar i hemkunskapen, de byggde broar med sina egna kroppar på gympalektionerna. Alltså de var jättetrötta på broar. Det här året hade dessutom Eurovision Building Bridges som sitt tema. Så de började undra liksom om vi hade varit där och bestämt också. Men det blev liksom väldigt mycket broar. Så som en avslutning på det här temaåret så åkte vi med de här 60 eleverna ungefär till Ing 2 i Eksjö. Och så fick de vara med och bygga den här bron på riktigt. Alltså en stor bro tillsammans med en grupp värnpliktiga soldater. Och så fick de äta tårta med broar på. Så det här blev jättelyckat. Och det här skrevs in i den lokala kursplanen. Att alla elever i årskurs 6 ska bygga broar. Och det gör de faktiskt fortfarande. Så det känns jätteroligt. Och det här gav ju liksom ringar på vattnet. För många gånger sitter man ju på ett museum eller arkiv eller vad det nu är. Och så försöker man liksom skriva ihop egna lektioner som man då säljer in. Eller försöker sälja in till skolan i efterhand. Men det här blev ju liksom tvärtom. För att när då lärarna hade varit på Miliseum och Remida och sett att det här funkade ju jättebra. Så tog de kontakt med mig istället. Så att det här är ett annat exempel då där två NO-lärare ringde till mig och sa att vi har varit på Miliseum och byggt broar. Nu ska vi jobba med kommunikation. Har ni någonting i era samlingar som vi skulle kunna få komma och titta på? Någonting som vi kan få komma och testa? Och det hade vi ju. Jag gick in och rotade lite i samlingarna igen. Och då hade vi ju gamla datorer. Vi hade ju massa radioutrustning. Gamla telefoner. Så satte vi ihop en lektion för årskurs 7 så att de fick komma dit och så fick de testa att skriva skrivmaskin. De fick koppla upp sig på modem. Ni kommer ihåg det här ljudet kanske när man ringde upp och skulle ut på internet. Det kände inte eleverna igen alls kanske. Men de fick höra det här ljudet. De fick koppla ihop en gammal fältapa, alltså en fälttelefon och ringa till varandra mellan museisalarna. Så det här blev också en sån här lyckat samarbete mellan Miliseum och skolan då. Där faktiskt vi anpassade oss direkt efter vad skolan efterfrågade och vad skolan ville ha. Och sen det stora grejen som vi gjorde i det här projektet, att vi sökte projektpengar till det här. Vi började lite försiktigt med den här bygga broa-lektionen. Och sen hade vi ju det här problemet som alla har, att man har inga pengar till bussar. Hur ska vi kunna få alla elever att komma på de här lektionerna, komma till museet och komma till Remida? Så att Remida sökte pengar från Skapande skola så att vi kunde betala alla bussar. Och jag sökte pengar då från Arvsfonden. Så att alla de här lektionerna blev helt gratis för alla skolklasser. Så att vi byggde broar med ungefär 3000 elever under 3 års tid. Så att om du väcker mig klockan 2:30 på natten så kan jag fortfarande bygga den här modellen i sömnen, tror jag. Så att det var liksom den ena delen med de här lektionerna. Men den stora delen som vi gjorde i det här projektet var att vi spelade in en film som då bygger på slaget vid Geteryggen 1567. Och det här var ett slag mellan danskar och svenskar som ägde rum strax utanför Jönköping. Och det var alltså ungdomar i det här projektet som skulle vara med och agera. Och vi la väldigt mycket tid på och besökte massa olika arkiv. Vi var en hel dag på Armémuseum till exempel bara för att titta på olika fanor och flaggor. Vi försökte ta reda på vad de hade för uniformer på den här tiden. Om de hade uniformer överhuvudtaget. Och ungdomarna var med och sydde dräkter och tillverkade rekvisita och vi byggde barrikader och sådär. Och sen insåg vi ju ganska snabbt också att vi behöver ju folk i alla åldrar till den här filmen. Det var ju inte bara ungdomar mellan 13 och 25 som var med i det här slaget. Så att jag började ringa runt helt enkelt. Och sen till det, jag kan ju inte få mer än ett nej. Så att jag tog kontakt med den lokala lottakåren och hemvärnet. Så att den här
bilden längst upp till höger där. Där det står ett gäng med pikar och så. Det är hemvärnsgubbar. Eller hemvärnssoldater. Jag ringde till en förskola och sa hejsan, hejsan, jag skulle behöva lite barn. Absolut, sa de. Hur många vill du låna? När vill du ha dem? Och så fick jag ett par fröknar på köpet också som kunde vara med och agera. Vi behövde folk till, vi skulle filma det danska fältlägret. Och där hade de ju med sig, soldaterna hade ju med sig hela sina familjer. Och då tänkte jag att men, här i alla fall, jag vet inte hur det ser ut i övriga Sverige, men det är mycket skolklasser här som liksom planterar skog och de säljer kakor och sådär för att få in pengar till sin skolresa. Och då tänker jag att man, vadå, de kan väl vara med och filma moss, så får de ett par tusenlappar om de är med liksom och agerar tross. Så att de kom och var med både föräldrar och syskon och mor- och farföräldrar och sådär, och så filmade vi fältlägret en hel dag med dem. Vi hade ett gäng franska utbytesstudenter som var med för att vi skulle ha lite olika nationaliteter på de här soldaterna som var med. Och vi behövde hästar, så då ringde jag till ett gäng kompisar uppe i Dalarna som håller på med turnéspel. Så de kom ner med sina hästar och var med och agerade danska ryttare. Så att den här filmen hade aldrig någonsin gått att genomföra om det inte hade varit för alla de här lite halvtokiga och kanske lite otippade samarbetena. Som mest så var vi 100 personer som filmade samtidigt. Och då ledde jag ett lokalt idrottslag, ett fotbollslag, som var med och lagade mat till alla de här människorna. Så att det här var en sån här, det hade aldrig gått att göra om man inte hade samarbetat med andra. Och nu då så jobbar jag i Värnamo. Och då jobbar jag bland annat med Värnamo kulturarvsnod. Och det här startade egentligen som ett pilotprojekt hos Jönköpings länsmuseum 2016. Och deras långsiktiga syfte är att det ska finnas en sån här nod i alla kommuner i hela Jönköpings län. Och tanken med det är att man ska inte behöva åka ända till museet i Jönköping för att kunna se sin lokalhistoria, utan det ska man kunna se på hemmaplan. Och så fick Värnamo kommun förfrågan om vi ville vara först och testa detta, för att det är vi som ligger längst bort geografiskt sett. Så att vi har egentligen närmare till Växjö i Kronobergs län än vad vi har till Jönköping. Så att sen anställde de en projektledare på museet som åkte runt och träffade skolklasser från hela länet och ställde frågor då, att vad är kulturarv för er? Om ni skulle få göra en kulturarvsutställning, hur skulle den se ut och sådär? Och fick ju helt fantastiska svar. De ville ha studsmattor, de ville ha popcorn, de ville absolut inte ha några långa texter, de ville inte ha några tråkiga föremål i en glasmonter. De ville absolut inte ha Leif G.W. Persson. Och de ville däremot ha lite mer modern teknik. Gärna film. Det skulle vara popcorn. Och ja, de hade väldigt bestämda åsikter om vad de ville ha i den här utställningen. Och Värnamo då blev först ut. Och det berodde också ganska mycket på att i Värnamo så höll man precis i samma veva på att renovera en gammal gummifabrik som nu då är ett kulturhus där det finns campus och biograf, stadsbibliotek, restaurang och sådär. Så kulturarvsnoden blev två rum på stadsbiblioteket. Det vänstra som ni ser kallas för avtrycket, och här kan man själv lämna minnen. I höstas till exempel så hade vi en utställning om Värnamo bibliotek som fyllde 100 år, och då kunde man lämna biblioteksminnen där, antingen genom att skriva på en skrivmaskin eller skriva direkt i en dator. Men det här högra rummet här då, det är det som är själva noden kan man säga. Och som ni ser så är inte det här ett särskilt stort rum, så att det får liksom inte plats någon sån här traditionell hembygdsutställning med en massa föremål och text och montrar och så. Det är för litet. Så att vi bestämde då tillsammans med Länsmuseet att det kommer vara film som är i fokus här. Och målgruppen då är grundskole
barn. Alltså från 6 till 16 år ungefär. Det är målgruppen. Men vi behövde ju de här lokalhistoriska experterna. Så att då bestämde vi att det här ska bli ett samarbete mellan de lokala hembygdsföreningarna och de lokala skolorna. Och tanken är då att varje socken ska få visa upp sin historia vid något tillfälle. Och just nu pågår en utställning som Brederyds socken har gjort. Och det är den fjärde skolklassen som jag jobbar med nu. Det har ju varit en liten pandemi där, så det har blivit lite försenat och sådär. Men det här är den fjärde skolklassen nu. Och själva processen går till ungefär så här, att vi tar kontakt, jag och min kollega Peter som är kommunantikvarie. Vi träffar hembygdsföreningen och berättar lite grann liksom vad tanken är och sådär. Och vi träffar även pedagogerna från skolan och presenterar då lite grann vad det här projektet går ut på. Och sen då så träffas då skolklassen och representanter från hembygdsföreningen. Och de besöker hembygdsgården. Och här har ju då hembygdsföreningen sin chans att liksom sälja in sin lokalhistoria. Det är här de ska lyfta då spännande platser, byggnader, historiska händelser, ja, och sälja in det här till barnen. Och sen väljer då barnen vilken av de här historierna som de vill göra film av. Och man kan ju konstatera att det här är inte alls de här berättelserna som kanske hembygdsföreningen brukar lyfta fram. Och de väljer inte alls de här berättelserna som kanske hembygdsföreningen hade valt. Utan gärna de här lite blodiga berättelserna där det är slagsmål, där någon har slått ihjäl sin granne, någon har förgiftat någon, eller så är det då häxor och troll och jättar och sådär. Så att det här har varit lite en utmaning faktiskt för hembygdsföreningarna att låta barnen få bestämma. För att det är också barnen sen som får välja föremål som ska visas i den här utställningen. Och det är inte heller de föremålen som hembygdsföreningen väljer. Utan de kanske väljer alltså skridskor, strykjärn, gamla skor. Alltså saker som de kan relatera till. Saker som de faktiskt vet vad det är. Och många gånger så har de med kanske då ett modernt strykjärn. Så att man kan tydligt se skillnaden mellan då och nu. Men de lär sig otroligt mycket när de gör de här filmerna. De börjar ju med att göra storyboards, skriver ett manus och sen filmar de med skolans iPads. Och sen är det de som redigerar då i iMovie. Och vi hade ett fantastiskt exempel nu med Brederyds skola där de då har varit och filmat på hembygdsgården och är klara med sin film och de ska bara liksom klippa och redigera. Och så upptäcker en kille att nej, det står en plastbunke i hyllan bakom den här tjejen då som de har filmat. Alltså vi kan inte, och de börjar dra liksom på skärmen så här på iPaden. Bara, det här kan vi inte redigera bort. Jag ska behöva filma om allting. Och då är det då en briljant liten kille som kom på, men vi gör filmen svartvit. Då syns inte det. Och då syns inte att jag gympar då på mig heller. Det här blir kanon. Och så lägger de på ett filter och så blir filmen svartvit. Och då är det en tjej som säger, men då måste de gå jättefort också. För det har jag sett hos farmor, att alla människor som är med i såna här svartvita filmer, de går jättefort. Så då ökar de tempot på filmen och så lägger de då till en här liten rolig musik också då, som blir så här, som en gammal svartvit film. Och de lär ju sig så otroligt mycket om sin lokalhistoria också. Och sen då när filmen är klara så har vi en stor vernissage med popcorn såklart. Och då bjuder de in sina familjer, föräldrar och syskon och mor och farföräldrar. Hela hembygdsföreningen kommer. Och så är det då eleverna som får stå i centrum och berätta om sina filmer och presentera dem för publiken. Och det har varit ungefär 100 personer på varje sån här vernissage som vi haft. Och det är jättestort för de här barnen. På förra vernissagen vi hade så kom det till och med fler personer än vad som faktiskt bor på den här lilla orten. Och det är ju jättehäftigt. Sen har det som sagt varit en utmaning. Ordförande i den första hembygdsföreningen som vi jobbade med, han sa det väldigt fint på deras vernissage, att det här blev ju inte alls som vi har tänkt oss.
det blev ju faktiskt mycket bättre. Så att hembygdsföreningen har också fått en tankeställare verkligen. Så vad är det barn i den här åldern är intresserade av? Vad är det för saker som vi ska lyfta när vi träffar eleverna då? Och samarbetet mellan skolan och hembygdsföreningen har fortsatt. Så att de har fortsatt att komma till hembygdsgården. Hembygdsföreningen har besökt skolorna. Och de har liksom fortsatt att hålla kontakten och träffat andra klasser och så efter att de har gjort de här utställningarna. Och det är ju jätteroligt. Sen har vi också i Värnamo fyra sådana här kulturarvsdagar. Jag och ett par kollegor kämpar tappet nu för att vi ska kunna genomföra en kulturarvstrappa så småningom. Med en sån här kulturarvsdag för varje årskurs. Där är vi inte riktigt än, men vi har fyra i alla fall. Så tvåan, fyran, sexan och åttan får åka till lite olika kulturmiljöer på olika studiebesök då. Och då är det också ett jättehäftigt samarbete. Dels mellan kulturförvaltningen där jag jobbar och barn- och utbildningsförvaltningen där kulturskolan ligger. För det är kulturskolan som har huvudansvar för de här dagarna. Och sen har vi då samarbete med lokala föreningar. Och då är det bland annat en klosterförening i Nydala. Det är ett litet bruksmuseum i Åminnebruk. Det är Vandalorum då, som är ett konst- och designmuseum. Och det är ett friluftsmuseum. Så våra lilla miniskansen kan man säga i Äppladalen i Värnamo. Och där är det hembygdsföreningen som är med och håller i de här aktiviteterna. Och det som är lite unikt kanske med Värnamo, det är att det också är pedagogerna från skolorna som är med och håller i de här aktiviteterna. Så varje skola som är med på de här dagarna ska skicka minst två pedagoger som är med och håller i de praktiska aktiviteterna. Det står liksom inskrivet i den lokala skolplanen att vill man vara med på de här dagarna, då får man faktiskt hjälpa till och se till så att det här funkar. Och det gör ju också att föreningarna kan koncentrera sig på sina områden. Då kan alltså bruksföreningen koncentrera sig på att visa bruksmuseet och guida där. Och sen är det då pedagoger som håller i de praktiska aktiviteterna. I Nydala till exempel, där fyrorna lever medeltidsliv, där är det nästan bara slöjdlärare som är med. För där får eleverna då testa att smida. Och de får karda och tova ull. Och de slungar band bland annat. Och då är det slöjdlärare som är med och håller i det. Och det funkar jättebra. Och sen är kulturskolan med några av sina elever och spelar upp lite små teaterscener från riktiga historiska händelser som de dramatiserar också. Då. Så att man går runt på olika stationer och gör olika, både teoretiska och praktiska stationer är det då. Och Värnamo kommun blev faktiskt årets kulturmiljökommun 2018. Blev utsedda av Riksantikvarieämbetet. Och det beror väldigt mycket på just det här att man i Värnamo kommun har en väldigt tydlig vision för kulturmiljö och kulturarvsarbetet. Vi har en egen kommunantikvarie till exempel som har bara jobbar med liksom kulturarvsfrågor. Vi har de här kulturarvsdagarna för skolan om olika teman och vi har kulturarvsnoden. Så det här är ordförande i kulturnämnden som tar emot den här utmärkelsen och så står min chef bakom där i skägg. Så det här är lite av det som jag jobbar med som kulturarvspedagog. Jag håller också på nu och startar upp en slöjdklubb i samarbete med kulturskolan och en historieklubb för att också nå ungdomarna på deras fritid, barn och unga. Alla kan ju inte spela fotboll, även om det är stort i Värnamo för tillfället med IFK. Men de här ungdomarna som inte spelar fotboll, de måste ju också ha något att göra. Och då kan man alltså, lika väl som att du går och anmäler dig på att spela blockflöjt på kulturskolan, så kan man nu anmäla sig och gå historieklubb. Och där är också tanken att vi ska besöka lokala aktörer. Vi kommer gå ner en dag i kommunarkivet till exempel och se vad som finns där. Vi kommer besöka Äppladalen med hembygdsföreningen. Vi kommer besöka Historiska sällskapet Gamla Värnamo som är en förening som samlar på mycket tidningsurklipp och foton och filmer
och verkligen lyfta det som finns lokalt. Släktforskarföreningen kommer ha ett tillfälle till exempel. Ja, och sen jobbar jag ju 50% som koordinator för Värnamo filmhistoriska festival. Och de här herrarna på bilden här i rutan kanske ni känner igen, åtminstone en av dem. Han heter Ruben Östlund och bredvid honom står hans mentor, Kalle Boman, som var den som upptäckte Ruben den gången i tiden på Filmhögskolan i Göteborg och som har varit med och gjort alla hans filmer. Och den här rutan, den skapades som en konstinstallation på Vandalorum i Värnamo och blev också en permanent ruta mitt i centrala Värnamo. Och den här gjordes som en förstudie till filmen The Square som vann en guldpalm bland annat. Och sen har vi fortsatt att fira den här rutan, så att vi firar rutans födelsedag varje år genom att dela ut ett rutanpris till någon då som har gjort någon, hjälpt andra på något sätt eller gjort någon fantastisk insats för barn och unga och så. Och det är Ruben och Kalle som är enväldig jury för att utse den här rutanvinnaren. Och som en följd av det här, den här rutan, så startade vi förra året en filmhistorisk festival. Och det är alltså Sveriges enda filmfestival som bara visar gammal film. Ja, nu ska vi se då. Vad är det här vinnande konceptet som Charlotte utlovade alldeles nyss? Jag kan väl säga att jag har kommit fram till de här fem punkterna nu när jag har jobbat med projekt och hållit på med det här ganska länge. Samverka är ju framförallt om man sitter alldeles själv som många gör. Jag är alldeles ensam i den här yrkesrollen som jag har nu också. Och då behöver man liksom samarbeta med andra för att det ska gå att genomföra lite större grejer. Så titta vad som finns i närområdet. Tänk lite utanför boxen. Det behöver inte vara en annan kulturarvsaktör man samverkar med. Vill man göra saker för barn och unga så måste man ju ta reda på var de är någonstans. Är det på fritidsgårdarna de hänger? Eller är det på scouterna? Eller är det i någon idrottsförening? Då är det ju de man ska samarbeta med för att försöka nå ut till barn och unga. Det kan vara företag, det kan vara massa olika organisationer. Så kika runt, vad finns det liksom i vårt närområde? Och sen är det ju jätteviktigt att man involverar de här tilltänkta samarbetsparterna redan från början. Det blir jättekonstigt om du ska sitta och ha en vision i ditt huvud och sen sitter den här samarbetspartnern och har en helt annan vision. För då kommer det bli liksom spretigt och svårt att hålla ihop det. Så att involvera de här samarbetspartnerna redan från början. Vad är det vi ska göra egentligen och varför? Och vill man då göra saker för barn och unga, involvera målgruppen också. Det finns otroligt många såna här exempel på när vuxna människor sitter och försöker gissa vad barn och unga vill ha. Och så lägger man massa tid och pengar på det. Och sen visar det sig sen att det var inte alls det de ville. Och så kommer de inte. Så försök att involvera målgruppen så mycket det bara går. Och för att man ska kunna göra det, och för att det ska funka, då måste man ju också välkomna andras tankar och idéer. Och faktiskt vara beredd på att det kanske inte är samma tankar och idéer som man själv har. Lite grann som med hembygdsföreningen. Där ordförande faktiskt sa att det här blev ju faktiskt mycket bättre när barnen fick bestämma. Men då gäller det att man som förening eller som museum eller arkiv eller vad man nu jobbar med faktiskt är så pass välkomnande att man liksom släpper in lite nya idéer och lite nya tankar. Och sen måste ju det här förankras. Jag då som har jobbat med projekt vet ju att det är väldigt, väldigt lätt hänt att man söker pengar och så får man massa pengar och så gör man massa roliga grejer och sen rinner det ut i sanden. Och då blir det ju bara sån här gubben i lådan grej som liksom poppar upp och sen så när pengarna är slut så blir det inget av det. Så att man måste verkligen försöka förankra så mycket man bara kan. Både i den egna organisationen men också i samarbetsparternas organisationer. För att det inte ska hänga bara på en enskild
eldsjäl. För när den personen då slutar eller går i pension eller flyttar eller så, då kommer det ju rinna ut i sanden ändå. Så att man verkligen försöker förankra sig. Det är ju en dröm att få in det alltså inskrivet i den lokala kursplanen. Nu bygger de ju broar för glatta livet i Vaggeryds kommun, trots att jag har slutat att jobba där för länge sedan. Och dit kanske det är ganska långt att komma dit, och kanske är svårt också. Men att man i alla fall försöker förankra så mycket man bara kan. Och då gäller det också att man fördelar ansvaret. Det ska ju vara en win-win för alla. Och då måste man fördela tiden som ska läggas på det här. Man måste fördela kostnaderna. Man måste fördela alla olika ansvarsområden. Så att alla som man vill samarbeta med är med på tåget. Och gör det som behövs för att det här ska fungera. Och då hänger det inte bara på en enskild eldsjäl eller en enskild individ, utan då kan det leva vidare även efter att projektpengarna är slut, om det nu är ett projekt man har jobbat med. Och vill man då ta kontakt med mig, så får man jättegärna göra det, såklart. Så här är mina uppgifter.